Hej, jag heter Kalle. Jag är 15 år och jag har gibbat sedan jag var 11 år. För att bli en duktig skidåkare måste du ha roligt. Man måste kunna släppa spärrarna och bara träna, träna, träna. Det känns aldrig som man tränar, för man har ju bara skoj. För mig är skidåkningen en frihet. Inga måsten, inga läxor. Det är bara att köra. Jag får min inspiration från andra och nu hoppas jag kunna inspirera just dig. I några veckor framöver kommer jag visa er lite olika tricks. Så håll koll på Boys Facebook-sidan.